bad hyrkyrka och en ambition så ser jag ganska hemsk ut, men jag tänkte göra en liten julklappstips. Den är jättesimpel. Och det här är typ sista sekunden man har någonting man hemma vill inte ha. Typ någon man inte, någon man knappt känner. Men vill ändå vara lite generös och ge något. Men det ni behöver är kuvert och skrivpapper. Sax. Något man vill ge bort. Jag valde ett läppglans. Det här är bara till exempel då. Lite tejp. En penna och lite pysselsaker. Så vi kan väl sätta igång direkt och börja med skriva ett litet brev. Så där när jag ska pyttebrev så klipper jag bara det här lite grann. Annars blir det för stort. Så. Här är lite ett brev här. Typ god jul Agnes. Jag känner ingen som heter Agnes. Men ja. Och så tar jag ett kuvert. Skriver jag. Så det är lite gulligt så här. Sedan så. Sen så tar jag det jag ska ge bort. Sådär, lite gulligt. Sedan så stoppar vi bara ner det i här. Och så stänger jag kuvertet. Så. Sedan så har jag inget lim i det här fallet. Men. Vi säger att jag skulle vilja piffa upp det lite extra. Tar jag en bit tejp. Jag ska egentligen ha lim då, men. Så, här är den lilla färdiga julklappen. Och jag tycker att den är super enkel att göra och jättebra. Man kan bara något väldigt enkelt. Men hoppas ni tyckte om den här videon, så hörs vi i en annan video. Hejdå!